vad säger du? En kommentar. En... Han var skönt! Han var skönt! Det är bra. En kommentar, Jesper. Ja! Fan vad skönt att lyckas han med. Jag säger ja. Ja! Ja! Ja. Det räcker. Det räcker så. Kan slå bort svartgula dag. Härligt. Med guldkant. Jag får en kommentar. Ja? Svinkant. Det är kallt, ja. Jag fryser också. Det är lugnt. Men det är ljuvlig. Lurre är glada som alla. Fixa kameran. Bra jobbat. Det är kallt. Ja, för fan. Ja, tycker jag med allt.